Välkomna. Mitt namn är Andreas Sjögren Roselli och jag är aktiv inom Stockholms LS av SAC Syndikalisterna. Sitter i LS styrelse och är också aktiv i SAC studiekommitté. Den här presentationen som vi kallar för syndikalistisk federalism ingår i en utbildning vi har kört i Stockholms LS, vår organisatörsutbildning, varav presentationen, eller ni kan se att det står där. Så den är, ja, vi har ett ämne där som vi kallar för syndikalism, där vi försöker studera lite mer grundläggande strukturer som vår liksom organisation bygger på och ja, titta lite på dem och hur det fungerar. Så att det är lite ur det den här presentationen kommer också. Innehållet i den är en liten inledning. Sen kommer vi ha ett kapitel som vi kallar demokrati. Direkt demokrati, där vi liksom tittar lite på grundläggande begrepp som det här berör. Så går vi in på federalismen och så kommer vi prata om horisontala och vertikala maktvägar. Och slutligen en liten fallstudie som lite ska exemplifiera det vi har pratat om. Syftet med är att vis förklara hur vår federalism fungerar. Hur den kan användas för att bygga en skalbar demokratisk organisation med deltagande förhoppningen. Och den marxistiska eller frihetliga synen på hur vi vill förverkliga demokrati skiljer sig ju ganska mycket hur många andra ser på det. Tyvärr. Och det gör ju att det kan finnas eller att det verkligen finns möjligheter till missförstånd och bristande förståelse och allting. Så det är viktigt att diskutera det här och prata om det och tänka på det och utveckla det. Och inte ta för självklart att alla förstår vad vi pratar om. Det kan innebära att man ibland får gå tillbaka och titta på ganska liksom, så här grundläggande saker. Jag tycker direkt i det vet jag. Men det kanske finns att diskutera som vi faktiskt inte har så jättebra koll på. Som kan finnas behov av att prata mer om. Så vi kommer diskutera runt en del av sådana grundläggande begrepp ur ett syndikalistiskt perspektiv. Syndikalistiskt behöver inte innebära att det är enbart syndikalister som ser det på det sättet, men i vart fall att det är delvis avvikande från hur det kan se ut i många andra sammanhang. Och vi försöker definiera de här begreppen och prata om dem, men samtidigt undvika att fastna i för mycket resonemang. Det kan vara saker man kan prata väldigt mycket om. Och den är avgränsad till just hur de här begreppen används och påverkar en organisationsstruktur. Så det finns ju många andra saker som påverkar en organisationsstruktur också. Men det är utanför den här föreläsningens område. Lite kortfattat om demokrati. Det betyder ju i princip välkommen. Det syndikalistisk federalism. demokrati. Innebär i princip folkmakt, det vill säga att alla som berörs av eller som, ja, folket eller en grupp av människor inom ett visst sammanhang ska bestämma över det sammanhanget. Men det är mer än en beslutsprocess. Det förklaras ofta som endaste sätt att genomföra omröstningar och fatta beslut. Så man pratar om det ibland i skolan och annat. När man pratar om demokrati, då pratar man mycket om fria val. Det är bara ett sätt att... Det är inte demokrati. Demokratin i sig är att vi bestämmer gemensamt. Ska makten att styra inom ett aktuellt område. Så direkt demokrati är, kan man säga, ett system för att uppnå demokrati. Och då tänker man sig demokrati med på så mycket man kan minimera alla former av kompromisser. Alla ska, så mycket det går ska alla vara delaktiga i alla beslut. Direkt hos dem som berörs av dem. Så om man jämför dem med till exempel parlamentarisk demokrati som vi har, eller liberal demokrati kanske man ska kalla det, som vi har i de flesta nationalstater, så är det också ett system för att förverkliga demokrati. Det är inte demokrati i sig. Så demokratin i en direkt demokrati eller i en liberal demokrati är egentligen inte något väsensskilt, utan det handlar ju i båda fallen om att de berörda ska vara med och bestämma. Sen är det bara olika sätt att implementera det eller förverkliga det. Det finns kritik mot direkt demokrati. Vanlig kritik kan vara att den kan ha en grad av delaktighet. Att,
ofta börjar man fokusera på folkomröstningar eller olika former av beslutsprocesser. Att det på något sätt ska leda till en individualiserad demokrati. Det kräver mycket av människor. Det är problem med ansvarsutkrävande. Och det leder också till någon slags bakåtsträvande primitivism. Komma till den kritiken. Men först ska vi prata kort om horisontella organisationer. Det här, en horisontell eller platt organisation. Det är en organisation som kan ha ett centrum eller alltså något centralt, men det kan också sakna det. Makt och inflytande ska vara jämnt fördelat, inte uppdelat på nivåer av att någon ger order och andra utför. Ett relaterat begrepp till det är decentralisering. Det handlar om att man förskjuter makt inom en kanske tidigare mer central organisation bör man förskjuta makt neråt. Ansvar och organisationen läggs på underliggande nivåer. Det finns ett skalbarhetsproblem i den här horisontella. Hur tillämpar vi det här på stora organisationer? Hur gör vi det inom ett samhälle? Hur gör vi det globalt? Det är en utmaning som man måste hantera. Så hur ska vi bemöta den här kritiken och hantera problemen? En del av den kritik som vi avskissade på ovan eller nämnde lite om är och den visar på utmaningar man måste hantera. Fördäckt demokrati och en horisontell organisation måste kunna ge svar på den här kritiken och hantera de problem som finns. Så, kritik. Några exempel på kritik. Ja, det är någonting som direkt demokrati kräver. Men det är också något som vi eftersträvar, så det ser vi inte negativt, utan det är sig. Styrare via, som en del pratar om, folkomröstningar och individuellt rösta i riksdagsval eller annat som något mer utökad direktdemokrati. Då finns det absolut en stor risk att det leder till mer individualistisk eller individualiserad typ. Eller åtminstone blir det inte bättre än den vi har idag. Utan det vi vill istället är att ha en aktiv kollektiv tillsammans gör det vi som berörs. Så är det också en utmaning, men det är ingenting som vi som liksom skälper det eller gör det omöjligt. Krävande utmaning. Viktig del, den kan uppnås genom hon undervalda. Så det går upp. Bakåtsträvande, nej, det ser vi inte. Det är väl det minst relevanta, även om man förstår liksom var det kommer ifrån, så är det ju inget som vi ser liksom inom SAC eller LS och sånt. Tvärtom vill vi utveckla samhället och föra framåt. Vi vill inte liksom tillbaka till någon gammal gyllmedel. Skalbarhetsproblemet är hur kan man liksom bygga en stor organisation där man fortfarande upprätthåller detta. Så vår lösning, eller man säger syndikalismens lösning på det här, på den här utmaningen. För att hantera komplexiteten och möjliggöra delaktighet samt bemöta skalbarhetsproblemet så behöver vi kombinera den direkta demokratin med någon form av annat system för att dela upp ansvarsområden och maktfördelning inom organisationen eller i samhället. Vad det nu. Och vår lösning för detta är det vi kallar federalism, som då är ämnet för prestationen, eller huvuddelen federalism. Så först lite allmänt om vad federalism innebär. Allmänhet på ett politiskt system för maktdelning. För till exempel en nationalstat eller nation. En federation då brukar vara konstitutionellt uppdelad på politiska enheter som till exempel delstater. Exempel på det kan vara USA eller Tyskland, Ryssland, en enhetsstat som Sverige där man har ett centralt styre och sen har man förvisso regionella former av styre, men det finns en stor skillnad i hur liksom makten i en federation så är varje federation inom en, eller varje enhet inom en federation
har en mycket liksom tydligare eget styre av vissa delar då som ingår. Ja. Det blir lite krångligt här. Om ni har frågor förresten så måste vi använda den här micken, eller så kan jag upprepa frågan om ni föredrar det, för att vi spelar in här, men jag nämnde inte det i början, men ni filmas inte, utan det är bara jag som filmas. Regering ofta presenteras det som att det är ett sätt att decentralisera en stat, och det är sant, men på något sätt i huvudsyftet är att fördela makten, inte just att geografiskt decentralisera den, även om det är en konsekvens av det, för det är ofta det är den man ofta har man begränsat sig till det, eller i princip alltid har man begränsat sig till det i federationer, man ser på den här politiska delen av det, eller statsmässiga sättet att styra via federalism. Då handlar det om en geografisk uppdelning, man gör geografiska enheter som har en viss, och i princip samma makt som man har i enheten, man har det inom den bara geografiska avskilda delen. Så på det sättet blir det en decentralisering främst. Sen om det här är bättre sätt att styra en stat eller sämre, det är lite som en direktör. Föräldriska lösningar eller kan göra det, och då är det inte nödvändigtvis bättre än hur man faktiskt implementerar det. Och i princip är det fortfarande en nationalstat och allting, så det är inte mycket som gör det bättre i sig. Men det finns någonting, en grund till någonting, sättet att se på det som man arbetar vidare på, och det har kalisterna gjort för under typ vår men en klargång utvecklats det här begreppet, eller gjorde väldigt tidigt, och hur vi ser på federalism när vi använder begreppet, så vill inte vi bara decentralisera makten, vi vill inte bara dela upp den på geografiska enheter som skjuter ner och i princip får bestämma samma sak eller internt styrs på samma sätt som en stat gör. Utan det handlar om också att begränsa de faktiska områden där makten verkar. Att dela upp makten både liksom geografiskt, men också vad det handlar om. Eller ansvarsområdet uträtt, hur man uttrycker det. Man decentraliserar inte makten, utan man delar upp den har makten och vilka ansvarsområden makten får verka. Så det är betydligt mycket, mycket mer uppdelningar i det än bara en geografisk decentralisering. Ett litet gammalt citat där. Syndikalism förespråkar inte motsatsen till centralism, det vill säga decentralism, utan centralism. Allt på geografiska enheter kommer ner från en central yt organisation och en helt decentraliserad organisation. Man hittar någon slags syntes däremellan. En definition av federalism, eller syndikalistisk federalism då. Federalism innebär ett system för fördelning på geografiska, branschmässiga eller andra funktionella enheter beroende på vilka det är som berörs. Det innebär att makten inte bara ska decentraliseras till mindre enheter, utan även att ansvarsområdet där makten får verka ska minska. Ansvaret förs på detta sätt över till olika intressegrupper som kommer skära genom hela organisationen eller hela samhället i stort. Ansvaret förs över till olika intressegrupper. De här intressegrupperna ska alla som berörs gemensamt ha ansvar och makt att styra. Och dela upp hela organisationen i både liksom vertikalt och horisontellt. Så var det här inom det här geografiska området delar man upp det i olika intressegrupper. På så sätt hoppas man att man, eller strävar man efter att det ständigt ska kunna vara de som berörs av besluten som är liksom med och fattar besluten. Är ansvariga och så vidare. Eller åtminstone har möjlighet att göra det. SAC och federalism. Inom SAC kan vi se de här federalistiska strukturerna, till exempel inom våra branschorganisationer. Vi är ju liksom branschmässigt och geografiskt, alltså branschmässigt utifrån våra arbetsplatser, vad vi arbetar med. Alla driftsektioner på en arbetsplats inom ett visst verksamhetsområde ska bilda ett branschsyndikat.
Det innebär alltså att alla arbetare som arbetar inom en viss bransch ingår i den här federationen. Och ett syndikat är då en federation av sektioner och arbetare inom ett visst verksamhetsområde inom en viss bransch då. I sin tur bildar de här syndikaten federationer med andra syndikat inom samma bransch inom andra verksamhetsområden. Det innebär att när man är aktiv i den här delen, då är man liksom det utifrån att man arbetar inom en viss bransch och då har man vissa gemensamma intressen. Frågor som man ställs inför och hur man ska hantera de här, är det bara då branschen som främst ska ha beslutsrätten så länge det inte påverkar arbeten inom andra branscher. Ja, det man kan se är att ja, om man tittar specifikt på SAC så skulle det bli ännu tydligare om vi byggde ut vår organisation mer. När vi växer så kommer det, om när vi gör det, så kommer det mycket tydligare. En av frågor så eller något? Ja. Jag kan upp. Ja. Frågeställaren undrar om okej, okay. Vi upprepar frågan med Mick. Hur skulle en sån här branschsyndikat och branschfederationer se ut i praktiken? Ett konkret exempel jag hade tänkt att visa på nästa. Nej, lite längre fram var det i och för sig. Om man till exempel har en bransch som utbildning, kan vi ha en arbetsplats och en utbildning. Alla arbetar. Man arbetar med om man är bespisningspersonal, vaktmästare, lärare, alla, eller syokonsulent och så vidare. Alla typer som finns inom en, på den här skolan. Alla de arbetar inom utbildningsbranschen och då ska de vara med i samma driftsektion, det vill säga facklig enhet på arbetsplatsen eller fackklubb eller vad man kallar det. Men driftsektion kallar vi det. Då är de med i den fackföreningen och då har de den fackföreningsorganisationen på arbetsplatsen. Och då har man gemensamma intressen i form av att man då arbetar inom samma bransch och att man arbetar på samma arbetsplats. Då fattar man beslut där som berör de arbetarna som är direkt berörda av det. Sen gemensamt organiserar de sig i ett syndikat med andra utbildningsarbetsplatser eller andra utbildningsarbetare inom samma geografiska område. Och då bildar man ett branschsyndikat där alla de ingår. Och då har man gemensamma intressen i form av att man är utbildningsarbetare och att man inom till exempel Stockholm. Då, utbildningsarbetare inom Stockholm har vissa gemensamma intressen som direkta frågor som de berörs av konkret ska hantera tillsammans. Och sen på nästa nivå har vi då branschfederationerna. Där de alla sådana här syndikat på samma sätt i till exempel Malmö, Göteborg, Stockholm. De gemensamt bildar också en organisation som är en branschfederation. Där då olika syndikat från olika städer ingår och hanterar gemensamma frågor som de berörs av. Är du mer konkret? Eller? Mm. Om vi ska prata lite om horisontell och vertikal makt. Med horisontell menar man ju då att ja, beslut som kan fattas människor emellan. Medan vertikalt är typ en centraliserad organisation. Liksom beslut som antingen går upp ner. Så ofta man tänker sig. Syndikalistisk är då ett system för att få en direkt och deltagande demokrati som inte strävar efter en extrem decentralisering eller platta ut alla enheter. Utan vi accepterar att det kommer finnas horisontella och vertikala maktvägar i någon bemärkelse. Till exempel i form av det här med arbetsplatserna. Då är det en horisontell maktutövning som sker där man pratar med varandra på arbetsplatsen och gemensamt alla som berörs fattar direkt beslut ihop. Men redan på nästa nivå, när man träffas i branschsyndikatet, om man är stora arbetsplatser och många arbetsplatser, då kan inte alla direkt delta i det.
Och då blir det någon form av vertikal struktur där då, att man träffas på nästa nivå. Eller vissa utvalda ombud för varje arbetsplats träffas tillsammans. Och det behöver inte vara ett problem, utan det gäller att hantera det här. Gör det på bästa sätt, men ändå upprätthåller så mycket hög grad av direktdemokrati. Så horisontella maktvägarna, det innebär då alltså inom en enhet, till exempel en driftsektion eller på en arbetsplats. Och då har man självstyre i egna angelägenheter, beslut direkt mellan alla berörda. Vertikalt maktvägar mellan enheter, till exempel då mellan syndikat inom en branschfederation. Då har man samstyre mellan enheter i gemensamma angelägenheter, alltså man beslutar tillsammans mellan de här enheterna om vad vi ska göra eller olika frågor där man behöver fatta beslut. Och det görs då i allmänhet via ombud, så alla berörda är inte direkt med. Men hur får vi då liksom det här att funka på ett direkt demokratiskt sätt man kan? Inom SAC har vi en federerad beslutsordning. Och det sker då liksom att de som berörs av maktutövningen ska ha makten genom att tillämpa direktdemokrati där det genomförmat, alltså direkt. Man fattar beslut gemensamt, gemensamma beslut med sina direkt berörda, alla berörda. Enheter med olika verksamhetsområden går samman i federationer i gemensamma angelägenheter. De har liksom organisatoriskt sett till, eftersom vi har en gemensam angelägenhet, vi har gemensamma frågor här, då går vi gemensamt ihop i en federation. Och när ombud behövs att fatta beslut inom den här federationen, då kan vi göra det via ombud, men vi, för att upprätta liksom den här direkta, så mycket direkt styre som möjligt i det, så begränsar mandaten som ombuden har. Sen är det jätteviktigt att alla ombud och alla högre nivå måste alltid beslut på det underläggande. Men också åt andra hållet, att när vi har beslut. Och hur kan man begränsa ombudsmandat? Det kan man göra på användbart att använda mandat. Man kan ha dels återkalla mandat, alla mandat i någon bemärkelse, men man ser kortare återkallbarhet och lättare återkallbarhet. Det är mycket lättare att dra tillbaka någon. Du har blivit ombud här, men du kan snabbt förlora ditt mandat och vi väljer någon annan istället på olika sätt. Se till att det inte ska vara någon lång, det ska inte vara någon 4-års mandat. Och är det 4-års mandat ska man fortfarande kunna liksom bli avsatt under tiden. Om det skulle finnas skäl för det. Slutna mandat. Med slutna mandat menar man att man liksom har ett slutet område. Du får fatta beslut inom den här frågan. Får du göra det på något sätt. Försöker man sluta in hur mycket fritt områden ombuden har att röra sig inom. Hur mycket fria beslut de kan fatta. Och man kan ha helt bundna mandat. Vi har beslutat att du ska åka dit och besluta så här. Du ska rösta på den här motionen, ska du rösta bli avslag, och då har ombudet ingen valmöjlighet alls, utan då måste den rösta precis som den som är, ja, som man uppdraget säger att man ska göra. Efterhand är det jätteviktigt att rapportera till svars för handlande. För även om man nu har de här mandaten så kan man förstås missbruka eller hamna i en situation där man ändå på något sätt måste ta ett beslut att jag kan inte följa mandatet. Då får man liksom ta ett ansvars- eller ett samvetesbeslut där kanske. Men då måste man i efterhand kunna motivera varför man gjorde det och stå till svars för det. Sen om man väl har gjort fel så är skadan skedd. Men åtminstone utfå kritik och eventuellt kanske inte bli van fler gånger att representera organisationen. På olika sätt hanterar man det. På det här sättet så kan man liksom öka den direkta inblandningen för varje medlem att kunna påverka sin organisation. Man fattar om det är någon ända upp på SAC-nivå vi ska fatta beslut eller någonting, då börjar det liksom idealistiskt sätt eller hur det ska funka när det funkar som bäst. Då ska man börja på sin arbetsplats och diskutera den här frågan. Man pratar om det kommer fram till gemensamt beslut på arbetsplatsen.
man diskuterar det i bransch på nästa nivå i syndikatet kanske och eventuellt kommer fram till en gemensamt beslut där, i alla fall åtminstone diskuterar det. Och sen på LS-nivå som då är organisationen för alla arbetare inom ett område som också är medlemmen i SAC. Där fattar man då LS-beslut i frågan. Men då har ju varje arbetsplats sin syn på det. Så försöker man komma in med någon gemensamt till LS och så vidare. Och sen skickar man ombuden till SAC-kongressen till exempel. Om det är det handlar om. Förlåt. Tänkte bara kort nämna, eftersom det är svårt kanske när man bara ser sånt här ytligt eller har en viss vag uppfattning om det, så kan man missuppfatta saker och tycka att det är likadant och så vidare. En vanligt sånt här missförstånd är att många, eller i alla fall en del, blandar ihop vår syn på federalism och hur SAC ska fungera med demokratisk centralism. Det är inte så här, utan att det finns vissa likheter i det på ett visst plan, eller ett ytligt plan. Men om man börjar ganska, tittar man på vad det faktiskt innebär så ser man ganska tydligt att det är väldigt olika saker. Jag vet inte om ni är bekant begreppen, men demokratisk centralism är i alla fall en leninistiskt organisationsbegrepp som är den vanliga ordningen i alla leninistiska partier och i princip även alla socialdemokratiska partier, även om de inte pratar om det kanske. Ja, jag försöker det på den här. Frågeställaren undrar om jag kan gå igenom mer om vad demokratisk centralism innebär, och jag ska försöka göra det här nu. Så att, man brukar beskriva det som frihet i diskussion, enhet i handling, som någon slags slogan för det. Och hur de tänker sig att bygga en organisation på den här principen är att man väljer funktionärer, alltså de som ska styra över organisationen. Ta hand om organisationen, vara aktiva. De ska väljas ur basen, alltså på det lägsta nivå, ur hela medlemskåren eller vad det nu handlar om. Och de ska väljas till en central enhet som sen då ska fatta besluten genom en intern fri diskussion. Den ska alltså vara en fullt fri diskussion där inom den interna centrala enheten, eller internt inom den centrala enheten. Och sen ska de fatta besluten internt i den här centrala enheten, och efteråt så är då liksom hela typen att man har enighet utåt efter beslut fattat, där liksom centralismen kommer in, eller liksom. Så tanken är, alltså det är väldigt grundläggande här, men vi hinner inte gå in så mycket på det, men det så de ser på det är det demokratiskt, så att vi liksom väljer alla de som fattar besluten är ju valda inom organisationen fritt. Men sen fattar man alla beslut centralt i en sluten grupp där liksom det ska vara fri diskussion. Men sen efter den diskussionen är klar, då ska det vara liksom enhet utåt. Och så funkar ju faktiskt det socialdemokratiska partiet till stor del också. Även om de har en kanske en viss del fri debatt. Men på det stora hela när det gäller liksom toppen inom sossarna. Så. Om vi ser på svenska. Problemet med det här är att den i praktiken leder till att diskussioner sker i slutna rum. Valda ur basen. Så tillhör de liksom partitoppen och då vet deras kamrater. Det är ett slutet rum. Och efter visas det en enighet utåt. Och ingen som råder. Det finns ingen inom det här, även om det finns ingen vet vad som har skett där inne, ingen vet vad som har satt. Finns det ingen synlig opposition, så det är jättesvårt att ha en avvikande mening. Även om du har liksom i all bemärkelse en fullt fri, och du kanske inte straffas för att du har en avvikande mening eller blir utan eller något. Men det är lite svårt att ha en egen
en egen åsikt, om det liksom, om ens intryck är att alla andra tycker på ett annat sätt. Liksom. Jag har en avvikande mening. Eller ja, om man har en väldigt stark styre som liksom, utåt sett är för organisationen hela tiden. Om du inte håller med om den så det är väldigt svårt om det inte är en fri debatt. Federalism är inte demokratcentralism. Minsta instans med federation. Det gemensamma beslut för den vidare uppåt för beslut mellan instanser. Och även här ska alla följa och era beslut på samma sätt. Dels de beslut vi fattar, men även de gemensamma, ja, åt alla håll. Men något som är väldigt för oss i det här är att efter så är det fri debatt. Men efter fattat beslut, man kan fortsätta driva en annan linje. Så länge man förstås respekterar besluten i praktiken och så här, inte börja agera i strid mot beslutet. Man kan vara synligt och frö till en framtidsvärdering och nya. Så man på ett extremt tydligt hur det här alltid har, hur alltid har funkat så här. För även, vi har liksom haft olika perioder där det skett en utveckling inom organisationen åt olika håll, och förändrats väldigt mycket, men det har alltid funnits liksom en stor debatt och frö till liksom en förändring åt ena eller åt andra hållet till något nytt. Som har alltid varit ganska tydlig, och folk har inte blivit liksom uteslutna och så vidare, även om det har förekommit uteslutningar av olika skäl och bråk förstås, där organisationer eller många lämnar organisationen, det har det absolut gjort. Så att det är inte problemfritt, men det finns absolut liksom alltid frön till en förändring inom organisationen, vilket är väldigt viktigt. Så, inte avsluta när vi tar lite mer frågor om ni har det, med en liten kort fallstudie av SSS fackliga bas. Det här är delvis kanske ganska anpassat efter den här utbildningen som jag använt det här i, men jag ska försöka prata runt det så att det blir begripligt även om jag är så insatt. Den fackliga basen är någonting vi brukar kalla den viktigaste delen inom SAC, och den är viktigast i den bemärkelsen att det är här den viktigaste verksamheten bedrivs. De bästa och viktigaste besluten ska också fattas genom lokalt självstyre, även om man fattar beslut på SACs kongress och så vidare, men det är nog ganska, det var tredje år vi har den, och på något sätt läggs de fram som de viktigaste besluten, men de viktigaste besluten i praktiken är ändå de dagliga beslut vi fattar i verksamheten, på våra arbetsplatser och i våra LS och överallt. Och det är en otroligt mycket större hög av beslut och faktiska saker man tar ansvar för, som man ständigt gör på lokal nivå, än vad det är inom SAC eller vad centrala eller gemensamma. Och det är bara här på något sätt det finns en möjlighet för alla medlemmar att vara direkt aktiva. Alltså. Och det är också basen i organisationen att styra över alla delar. Område, vilket kanske är lite konstigt, men och det är just det här viktigt för den här federalistiska synen, hur vi ser på vilka liksom som berörs av våra beslut och vilka som besluten, ja, vilka som ska försöka dra in och bli delaktiga i det. Och då tänker vi oss att alla arbetare, alla arbetsplatser inom till exempel Stockholm på något sätt är en del av vårt verksamhetsområde. De beslut vi fattar och allting verkar på något sätt om, i alla fall i någon bemärkelse. Och det är i förlängning vill vi att alla förstås ska ingå i LS. Intresse i grupper för organisationsinstanserna. Driftsektionen då, som är den ska verka för alla medlemmar samt hela arbetarkollektivet på en viss arbetsplats. Så då är det då liksom begränsat geografiskt åt vidare till arbetsplats. Och det är begränsat i vilket ansvar man har, fast eller, egentligen är det inte så väst begränsat här eftersom det är minsta enhet, men utan det är alla som berörs i delaktig och
nivån så har vi då branschsyndikaten. De tillvaratar intressen för alla medlemmar samt alla arbetare inom dess bransch. Det vill säga alla medlemmar, menar då alla LS-medlemmar, driftsektioner. Men också alla arbetare som arbetar inom branschen, utbildning. Om vi fortsätter med det exemplet. Då gäller då alla beslut, allting vi gör på något sätt har det i alla fall en viss påverkan. Tänker vi oss. LS, alltså den lokala samorganisationen. Alla medlemmar ingår, alltså alla arbetare inom ett visst verksamhetsområde. Oavsett vad man arbetar med. De är med samma LS. Här är en liten rörig bild, men förhoppningsvis något som ska tydliga både liksom hur vi tänker oss, eller vår, delvis, den här är ganska fokuserad på hur SAC funkar, så då, men jag tror även att den kan vara ett exempel för som visar lite mer hur den federalistiska synen ser ut. På en arbetsplats, det här inom den visar hur vi organiserar oss inom ett verksamhetsområde. Och ett verksamhetsområde då ett geografiskt avgränsat område, till exempel. Och då har vi då ett LS där alla arbetare ska ingå. Och de ska syssla med agitation och samordning, administration och studier. Alltså det är vissa ansvar som de som berör sig alla arbetare. Där då på ett antal till exempel kultur, IT-media. Och då bildar de ett branschsyndikat. Och då ska de också syssla med agitation och värmning, men bara mot arbetare inom den här branschen. De ska bygga och stödja driftsektioner på arbetsplatserna. De ska hålla kontakt inom branschen och driva gemensamma frågor ihop. Sen ingår i sånt här syndikat och ingår det då i det här fallet i kultur, IT-syndikatet inom det grafiska området inom branschen. På den branschen finns det då ett antal medlemmar som har bildat en driftsektion på den här mediearbetsplatsen och då ingår de i syndikatet. Den sektionen ska syssla med arbetsplatsorganisering, agitation och värvning av sina arbetskamrater som inte ännu är med i sektionen. De ska driva kollektiva frågor på arbetsplatsen och representera sektionen i syndikatet. Så hur man både delar det här området i olika intressegrupper och olika ansvarsområden. Intressegruppen för LS är ju då alla arbetare. Man har ett visst antal, så det är alla. Men ansvarsområdet är ändå liksom begränsat. Det finns massor saker som LS enligt den här hur det är tänkt att fungera inte ska syssla med. Utan man har begränsat vad man ska syssla med i den här stora gemensamma organisationen. Och så försöker man på samma sätt göra på nästa nivå i syndikatet. Och på lägsta nivå då har man ju liksom fullt ansvar för de arbetarna som är där. Och man kan i princip göra vad man vill där. Men samtidigt så har man ju hjälp av de överliggande. Man behöver inte börja samordna mellan andra arbetsplatser via liksom andra kontakter och sånt. Utan det sköter man ju via syndikatet. Gemensamma frågorna där. Blir det tydligare? Eller rör det till? Behöver kanske inte gå in på det här lite samma. Så egentligen tror jag att vi slutar här. Några frågor? Eller den där bilden svarade kanske lite på den här frågan, men det du har presenterat nu har jag i alla fall föresett mig lite som när hur SAC arbetar när de kontrollerar hela arbetsplatsen och hela samhället är mer eller mindre syndikalistiskt. Mm. Hur skiljer det arbetet ifrån det som vi har idag när kanske inte hela arbetsplatsen är organiserad? Vad händer om det bara är några få individer som är syndikalister och hur kan de påverka sin arbetsplats då? Bra fråga. Om man tittar på SAC specifikt
tanken med liksom prestation. Så konkreta problem man ställs inför mer eller mindre bra utifrån liksom hur man har tänkt att strukturerna ska funka egentligen, om man får säga så. Till exempel någonting vi har i LS, vi har en förhandlingskommitté i LS där då alla medlemmar oavsett vad man arbetar med men som är intresserade att syssla med fackliga förhandlingar främst och även driva fackliga ärenden inom marknaden ingår. Och mycket av det man gör där blir ju egentligen kanske arbete som man egentligen inte helst skulle önska att LS sysslade med, utan det kanske borde ske på arbetsplatserna primärt. Sen kommer man ju alltid kunna vara en stödjande resurs eller någonting så här, av de bästa förhandlarna eller de med mest juridisk kompetens eller någonting kan man ju alltid ha en även i liksom, oavsett hur bra det funkar så kan det ju finnas behov av sånt på högre nivåer så att säga. Men det, i praktiken blir ju den att den, om du är en enskild arbetare som går med i LS på arbetsplats och får ett fackligt problem på din arbetsplats, då blir det förhandlingskommittén som du får hjälp av att driva det. Vill du liksom hitta sätt att agitera på din arbetsplats och så vidare, då kan du gå utbildningar i LS och få hjälp med det på olika sätt. Försöka bygga upp en driftsektion på din arbetsplats. Du har agitationskommittén i LS som eventuellt, eller i kombination med utbildningskommittén, kan eventuellt kanske göra någonting på din arbetsplats för att stödja dig där. Alltså i form av för att få igång en mer syndikalistisk verksamhet på arbetsplatsen. På olika sätt försöker man inom det man har lösa de problem man ställs inför. Med mer eller mindre olika former av kompromisser. Besvarar det frågan eller ut. Lätt att tappa sig ibland. Börja prata om något. Något mer ni undrar över? Det finns ju en föreställning om att man har sin arbetsplats och så jobbar man på den. Men särskilt för unga idag så är det ofta så att man jobbar på väldigt tillfälliga jobb. Man kanske jobbar ett par månader på en arbetsplats, ett par månader på en annan arbetsplats. Mm. Hur kan LS eller SÖK hjälpa en att hjälpa att organisera en sådan arbetare som kanske inte är på samma arbetsplats en längre tid? Det är ingen lätt fråga och jag har inget så jättebra svar på vad vi gör i praktiken och konkret sådär, annat än att i mångt och mycket är det samma utmaningar som eller samma stöd och hjälp som alla andra medlemmar kan få, men historiskt åtminstone som en slags hej. Om man tittar bakåt historiskt hur det har sett ut i Sverige och så vidare, så är det intressant att notera att när SAC har varit som störst och växt, eller i alla fall delar av när vi har varit som störst och växt, har vi också ofta gjort det inom den formen av liksom branscher och förhållanden. Till exempel när man växte stort på 20-talet tror jag det var, så var det väldigt mycket rallare, som, alltså järnvägsarbetare som var medlemmar. Och de arbetade ju verkligen så med tillfälliga arbetsplatser, drog vidare. Och ofta var det så att det var ett par eller en duktig agitator som liksom fick ihop en grupp på ett ställe som drog den personen vidare och då bildades det ett nytt LS. Man kan ju se hur LS ibland bildades efter järnvägslinjer. Eftersom det kanske var ett antal ganska fåtal människor men som ändå lyckades få igång verksamhet på varje plats. Och sen finns det olika tider och olika förhållanden. Det är ingenting som säger att man på ett direkt sätt funkar på samma sätt idag. Men det är aldrig en självklarhet vilka förhållanden som gör att det är lättare eller svårare. Utan det är en massa olika komplexa faktorer som samverkar. Men det LS kan göra är ju, tyvärr är det så här, men ett svar som man nästan alltid ger är ju utbildning. Det är kanske det viktigaste vi kan göra liksom, och det viktigaste verktyget vi har är det viktigaste sättet vi kan hjälpa varandra. Så genom en utvecklad
och anpassad utbildningsverksamhet. Så kan vi hjälpa varandra att stödja varandra att bli bättre självorganisatörer. Att själva kunna få igång någonting och gemensamt. Och sen det vi också kan erbjuda är ju kontaktnät. Man kan knyta och kartläggning av arbetsplatser. Att man kan hitta kamrater på olika sätt. Men det är jättesvårt och det är en jättestor utmaning att organisera de där branscherna som det blir mer och mer av. Så det är en jätteviktig fråga att på. Förhoppningen med den här presentationen som kanske inte blev en så supertydlig slutkläm på, men det är ju delvis att visa att det här synsättet att det är väldigt lätt att bygga ut en organisation när den växer och fortfarande bibehålla så mycket man kan av direktdemokratin, om man kallar det, eller den direkta inblandningen i verksamhet och i beslut. Och men genom att man bygger de här federationerna, till exempel genom ett geografiskt område, så tänker man sig på något sätt att det här är skalbart i sig. Man kan göra på samma sätt egentligen hur stort som helst. Man bygger hela tiden nya nivåer av organisationen med nya samarbeten och man hittar kanske nya sätt. Idag har vi liksom, i princip är vi uppdelade när man, om man pratar om de här funktionella enheterna, så är det ju geografiska och geografiska, då är det liksom alla arbetare och det branschmässiga, det är vad man arbetar inom. Man kan ju tänka sig att vi skulle hitta någon tredje nivå att skala på den linjen också, att man har bransch, geografisk samhörighet och någon tredje. Inte nödvändigtvis att det är positivt eller att det kommer behövas någonting, men bara som en liksom, teoretisk tanke. Men sen skalar man ju de här modellerna både geografiskt och branschmässigt. Och de kan man ju dra upp på nationell nivå och mer internationell nivå. När SAC byggdes upp och växte som organisation och till stor del åtminstone fram till 50-talet, när man visade alla organisationsplaner på SAC den tiden. Man ser den här. Så fanns det alltid en ytterligare nivå där de gick i våran international, som då heter International Award, ja, vad heter det? Jag börjar bli trött. Jag kommer inte ihåg det svenska namnet på den just nu. Men internationella arbetarassociationen, sorry, IAA. Och då ingick vi liksom som en del i den federationen också på nästa nivå. Det fanns även en viss samarbete mellan liksom, branschen också på internationell nivå och så vidare. Så att olika former av tillfall som var internationella. Förlåt? Ja, förut har det varit så. Men hur väl det funkar i praktiken alltid, men åtminstone liksom som på modellnivå hur man skalar, och man hade ju liksom samarbeten, det hade man ju. Men vad sa du? SAC blev lämnade eller blev uteslutna någon gång på 50-talet. Ja, bråk. Det är en ganska komplicerad historia, men på något sätt delvis handlar det om att LS gick med i, eller förlåt, SAC och de olika LS:en inom SAC gick med i de finansierade arbetslöshetsrätterna. Och det fanns vissa medlemmar inom den här internationalen som tyckte att det var ideologiskt förkastligt av en syndikalistorganisation, så de fick mycket kritik genom det. Men det var också en ganska lång process av andra bråk. Det är lite oklart om de blev uteslutna eller lämnade sig också. Men oavsett, tanken är liksom att man kan skala på alla möjliga nivåer och det finns teoretiskt är det sen massa andra faktorer som avgör om saker funkar eller inte. För åt huvuddelen, huvudämnet för den här presentationen om federalism är ju att visa på liksom hur de organisatoriska strukturerna hjälpa till och bygga någonting. Det finns ju massa faktorer som spelar in hur saker fungerar i praktik. Och det är ingen kritik. Om en organisation funkar dåligt så behöver inte det vara en kritik mot de strukturer man använder. Det kan vara en del av problemet. De kan ju vara superbra, men det kan vara saker som gör att det inte funkar. Så. 10 minuter.